Det här är Niklas Folkegård på kursen 3D-modellering och animation i open source-miljö. Det här är snabbversionen av husmodelleringen i uppgift 2. Du ser tangentbordsgenvägarna här nere till höger. Nu kör vi! X, Enter, skift A, M, P. Sjuan på det numeriska tangentbordet. TAB, I.5 Enter, SX.6 Enter. Allt A, B, och så rita en ram runt de här vertexpunkterna. Högerklicka, välj Subdivide, klicka på den mittersta vertexpunkten, GY.2 Enter. Håll ner allt och klicka på ramen. Trean på det Numeriska tangentbordet, E.1 Enter. Sjuan på det Numeriska tangentbordet, I.08 Enter. Trean på det Numeriska tangentbordet, E-15 Enter Z4 Punkt 6. B. Rita en ram runt de här vertexpunkterna. SZ0. Enter. Sjuan på det numeriska tangentbordet. Den vanliga trean. Klicka på den här ytan. X, F. Z6 1 A Skift DX2 Enter AMB Ettan på det numeriska tangentbordet Skift D S Z minus 1 Enter G Z minus 2 Enter Z 4 Allt A B markera den högra väggen F Allt A B markera den vänstra väggen F Sjuan på det numeriska tangentbordet. Alt A, B markera golvet. F Alt A, B markera taket. F Punkt 8 E S 1.4 Enter E 2 Enter S Z 0 Enter sx.7 enter A, m, b TAB Rx90 enter Nollan på det numeriska tangentbordet s.6 enter Namnge huset Spara filen ctrl s Det var det. Tack och hej!